Jag är trött. Jag hörde det. De slår ihjäl mig. Va? De slår ihjäl mig. Slår mig levande. Kom nu istället. Den är fin, va? Va? Damen! Den är fin, va? Den är ingen snygg. På tjejer! Va? Den är ingen snygg på tjejer! Vad menar du? Du sa ju! Ja, men nu har jag ändrat mig. Är du dum, eller? Jag skulle ta bort den ifall jag var du. Men det går ju inte att ta bort! Synd! Men du sa ju... Man har väl rätt att ändra sig? Nej, det har man inte. Jag kommer inte till att våga visa mig bland folk. Jag kommer till att skämmas ihjäl. Ja, men okej, den är snygg. Så kan du väl inte säga. Du ljuger ju. Men det spelar ingen roll. Jag kan tycka det. Om du vill. Det kan du väl inte? Det kan du väl inte? Men okej, Margit, om du inte vill att jag ska tycka att den är snygg så gör jag inte det! Har du en cigarett? De kommer och slår ihjäl mig. Nej då, Margit. En stryk kommer du få. Vad fan vet du det? Låsen måste vara sönder. Vad fan gör du? Nu får du plocka upp allting. Kommer inga bilar. Jag rycker färdigt först. Jävel.